Det var ju så sjukt fuktigt som ni kanske märkte, så att linsen immade igen på en gång när jag gick ut. Så jag filmar här ute lite ner en gång till. Här i alla fall var en pool area. Så är det då. Miami här. Det ser ut som han immar igen igen. Och där vi bodde. Tänkte jag filma parkeringen lite, ja. Vår bil. Där är våran Dodge Charger. Yeah. Forta bilar. Tack och hej!